Hallå Joel! Tjena! Vad är det du har undanhållit för din partner? Ja du, vi hade en katt med pissa och sket inne. Vi fick som aldrig någon hyfs på han. Så hon bestämde sig för att vi skulle ta bort den. Ja. Är du kvar? Jajamän, jag lyssnar vet du. Jajamän. Nej men och så, då ringde jag och bokade till hos veterinären då. Ja. Och då så bestämde hon sig för att hon ville som inte färda dit själv och ta hjälpkasten för hon tyckte det var så hemskt och jobbigt. Så ja. Hon ringde och frågade om jag kunde ta ledigt från jobb och fara dit. Va? Ja. Så jag for hem och hämtade kasten och så for jag till veterinären. Så gick jag in till veterinären och sa att hej, vi hade en tid klockan 14.00 men den tiden kan du stryka för hon vill ha kvar kasten. Och så tog jag ut efter en grusbitsväg och så noppade jag kasten i förlängningsröret till dragskaftet på bil. Och så tog jag och köpt tv-spel och två snusdosen toppärningar som hon skickade med mig. Men Joel, ja. Var det för att det var för dyrt tyckte du? Ja, jag tyckte det var jävligt dyrt. Vad kostar det? 800 kronor. Men vad gjorde du med katten? Jag förstod aldrig detta riktigt. Ja, men jag tog ju bara... Ja, men det var ju inget fälgkors. Det var ju bara en böd. Alltså, ja, men som ett järnrör, förlängningsrör. Och så, ja, så höll jag bara in och slog bak i huvudet. Men det är fruktansvärt, Joel. Nej. Det gick lika fort som frysen. Hur kände du efter då? Va? Hur kände du efter det då? Ja. Hur kändes det? Katt mådde ju dåligt. Han pissade och sket inne och var ju över ett år så det var ju något fel på. Begravde du katten sen eller vad gjorde du? Ja, begravde jag. Kasten till någon buske där. Och det här har du alltså inte berättat? Nej, det har jag inte. Jag sa att allting gick bra och de skulle kremera. Hur skulle hon reagera om hon fick reda på det här? Ja, det kan man ju undra. Nej, jag tror inte hon skulle bli så jävla sur med mig. Vad fan, det spelar väl ingen roll tycker jag. Nu såg jag ju att han var, ja, det var riktigt gjort. Jag fick ju vara med om det. Jag såg att det var riktigt gjort på en gång, så det var ju bra. Ja, ja herregud vilka... Det tar ju bara smack, dessutom var jag knock. Ja... Jag tyckte det var riktigt dyrt. Ja, det förstår jag. Men jag är ingen djurplågare, fy fan. Nej. Det är jag inte. Stark historia det här, Joel. Ja. Och så köpte jag hade ju kunnat köpa något fint till oss som vi kunde ha med på helgen där. Men jag har inte gluttat på det där spelet för länge så jag tänkte att jag köpte det. TV-spel och två snusdoser? Ja. Ja, stark historia, Joel. Ja, visst är det, men rätt ska vara det. Man ska i alla fall vara uppriktig och det var ju det jag ville ha till programmet. Jag ville ju ha ärliga historier och det har du ju verkligen bjudit på. Ja, jag tänkte det, vad fan. Nu, lyssna nu då så får jag höra det. Jag lär väl få ett samtal. Då lär du få ett samtal till när du kommer hem. Ja. Ha du Joel. Ja, det går bra. Ja, tackar dig för att du ringde in. Ja, tack ska du ha. Ha det bra. Hälsa tjejen. Ja, hej med dig. Ja, hej.